samma läste jag en bok om Marcus Birro. Och i den boken skrev han väldigt mycket om konsten att framträda offentligt med egna texter som han har skrivit själv. Och tipsen var många. Och någonting är han betonade mest för att det är väldigt viktigt att hålla sig nykter innan man ställer sig på podiet för att tala. Även om man är nervös så är det alltid mycket bättre att hålla sig klar i skallen, menade Birro. Och förmodligen märkbara skäl hoppas jag att Birro har lika mycket fel i det avseendet som man har när det gäller att framföra sin politiska åsikt. För det som inte vet så har Marcus Birro framfört väldigt mycket positivt om Göran Hägglund i Kristdemokraterna. Hur som helst så är det väldigt lustigt då vad alkohol kan göra med ens verbala förmåga. Men så som jag ser det behöver berusning inte alltid vara av ondo i talsammanhang. För om det nu är så att talet kom till för att öka chanserna att ligga, måste man väga in det faktum att fulla människor tenderar att ligga mer än nyktra människor. Och just det faktumet tyder väldigt mycket på att onyktertal är mer effektivt än nyktertal, rent evolutionärt sett. Varför är det så begivet att spekulera länge i? Men min personligen tror jag att det beror på onyktras förmåga att hitta den snabbaste vägen till målet. Kvalitativa punkar framför rakt på kassen istället för måfepuckar i sarghörnet. Det är lite av en fullis taktik. Och så vitt jag vet så, ja. Så vitt jag förstått så fungerar den väldigt, väldigt bra. Ja, men alltså, när det gäller fulla, det är väl ändå snarare kvantitet för kvalitet som gäller. Måste väl ändå ha märkt hur fulla personer springer runt och pratar mycket med många. Även talet kanske rent tekniskt blir sämre, man sluddrar och så vidare, så övervägs det av den ökande kontakten man får med människor. Man kan säga så att den nyktra personen lägger alla ägg i samma korg, men man kan inte gå hem med korgen för att det är en kraftig storm ute som riskerar att ta sönder äggen. Den berusade personen å andra sidan köper ohemula mängder ägg och lägger dem i bra mot fler korgar. Därefter struntar de fullständigt i om det står ut eller inte. De springer helt enkelt hem alla korgar och hoppas att åtminstone ett ägg är helt framme. Ja, men du kommer med en jävla fina liknelse du vill, men jag tror fortfarande att den bästa taktiken, det är alltså den bästa taktiken för att få ligga på fyllan, det är fortfarande att välja orden väl istället för att måla på med ingenting och allting med alla och ingen. Det viktigaste är egentligen bara att båda parterna är tillräckligt fulla. Ja, alltså, se bara på den egna erfarenheten på Bongo. Oj. Båda posttjejen kan de lite ha växlat fler. Alltså, det kan ju inte växlas fler med höjden än genomsnittliga hundägarna gör på. Alltså en, en söndagspromenad med jucken. Nej,
fan. Möjligt att det är en bättre taktik, men det är trots att inte allt många som är i berusat tillstånd verkligen praktiserar den. Vilket väl snarare var det jag försökte förklara. Ja, hur som helst. Man kan säga vad man vill om svensk blåbandsungdomsreklam på Spotify. Den stämmer det vedervärdiga uttrycket, hur sover är du? Men det låg kanske någonting i deras försök att visa på att fulla personer verkligen är sämre på att flörta. Fast ja, det är ju klart det som du säger, att när båda parter tillräckligt fulla som, ja, då slukas väl det mesta med hull och hår. Men pratar man med tillräckligt många så ökar det kanske att man inte har någon som är full nog. Ja, jo, det har du emellertid rätt i. Men säg att den bästa taktiken är att prata med många, men att inte säga så väldigt så många ord med varje. Ja, det är nog den bästa taktiken trots allt. Ja. Ja, i alla fall så länge man säger har någon form av vettig substans i. Ja, hur som helst.